Det är en regnig höstmorgon nu idag, så jag ska ta mig ut en liten promenad. Se om det går att få lite höstiga bilder. Till och med min kamera har fått regnkläder idag. Se om det går att... Det här är lite mer ljus och skugga där jag letar efter idag. En bänk, kanske något.